Välkommen tillbaka, we meet again. Ännu en fantastisk rubrik, ännu mer journalistisk mästerlighet. Och låt oss dyka in och se vad SVT har hittat på nu. Du vet att det kommer att bli bra. Cancersjuka dricker textilfärg efter Joe Rogans påstående. Forskaren varnar för virala trenden. Skrivs 3 februari 2025. Vad menar de? Dricker folk textilfärg? Och vad har sagts på Joe Rogan? Låt oss ta en titt. I have 3 friends. All 3 of them had stage 4 cancer. All 3 of them don't have cancer right now at all. And what did they take? They took some, what you've heard they've taken. Ivermectin and fenbendazole. Yeah, I'm hearing that a lot. There's studies on this now where people have proven that... Alltså min spontana reaktion är ju att det här är ren galenskap och faktiskt farligt att uttrycka sig på det här sättet. Det här är klipp på cancerpatienter som prövar textilfärg och avmaskningsmedel för att bli friska. Det här efter att Joe Rogan och skådespelaren Mel Gibson sagt att det fungerar i världens mest lyssnade podcast. Avsnittet har runt 10 miljoner visningar. På Karolinska institutet i Stockholm bedrivs världsledande forskning inom cancer och där oroas man över hur det här sprider sig på sociala medier. Det kan liksom vara skillnad på liv och död det här, att testa alla de här ämnena. Man kan alltså påskynda sin sjukdom i värsta fall. I bästa fall, så i dagsläget vad vi vet, så har det ingen effekt. Men i värsta fall så kan det dels påskynda den egna sjukdomen. Det kan också möjligen påverka en pågående behandling så att man kan förstöra effekterna av de läkemedel man redan får. Joe Rogan säger i intervjun att forskare hemlighåller att behandlingarna botar cancer. How is our medical institutions, how have they failed us so that things that do cure you are not promoted because they're not profitable? This stuff works, man. Again, it's profit. Det finns ingen som mörkar någonting, mig vetligt. Det här är någonting som vi ser, har vi sett ganska länge. En allmän misstro mot det som man kallar för skolmedicinen eller vården och vetenskapen. Och man tänker sig att läkare och forskare är i maskopi med läkemedelsföretagen och att man bara är ute efter att tjäna pengar. Men här säger ju Mel Gibson att han har 3 vänner med stage 4 cancer. Och det verkar ju ändå funkat för Mel Gibsons 3 vänner. Så här fungerar det, att alla människor känner någon som har haft en cancer som är obotlig och som har överlevt mirakulöst. Och sen det är väldigt lätt hänt då att man skapar anekdoter kring att den här personen åt faktiskt det här växtextraktet eller testade det läkemedlet. Och så sprids sådana anekdoter. Och det är precis det som sker här. Problemet är att det är inte vetenskap, utan de hade med all sannolikhet blivit friska ändå. Okej, vi börjar här. Sa han precis att människor med obotlig cancer blir friska ändå? Bara sådär. De hade förmodligen blivit friska ändå med obotlig cancer. Jag vet inte om den här Martin vet om att han ljuger. Det ser ut som att han vet om att han ljuger för han blinkar frenetiskt. Så här, när han pratar om man måste lita på vetenskap och en massa skit. Den här misstron mot vetenskap och att man är kritisk mot de här sakerna i den omfattningen som vi är hade aldrig existerat ifall skolmedicinen visste vad fan de gjorde. Och det här hade aldrig existerat om folk faktiskt blev botade av skiten som man får på sjukhus. Då hade ingen någonsin behövt leta efter någonting någon annanstans. Hade de här sakerna fungerat så hade ingen gått ut och letat efter konstiga saker. Sa de ens namnet på preparatet? Det gjorde de inte ens, tror jag. Vi ska läsa resten av artikeln, men först ska jag besvara det som han sa. Han sa att det här kan förvärra den egna sjukdomen. Han sa att man kan få mer cancer om man har cancer och ta Methylene Blue. Det var vad han sa, det var hans egna ord. Och vi ska ta en titt på det.
Sen så sitter de där och förundrar sig över gud, att människor gör såna här saker och inte litar på skolmedicinen och det är förbluffande. Och sen är det så här konspirationsteoretiker som tänker att läkare och läkemedelsbolag är i maskopi med varandra och allt sånt här. Han vet det, jag vet det. Frågan är varför han inte vill säga det, men jag kommer att säga det. Cancersjuka personer dricker textilfärg och avmaskningsmedel för att bli botade. Trenden har exploderat i sociala medier efter att skådespelaren Mel Gibson i Joe Rogans podcast påstått att det funkar. Men cancerforskare på Karolinska institutet i Stockholm varnar för konsekvenserna. I bästa fall har det ingen effekt. Fel! I värsta fall kan det påskynda egna sjukdomen, säger Martin Bergö. Han är alltså prorektor och cancerforskare på Karolinska. Det var när skådespelaren Mel Gibson gästade Joe Rogans podcast som han berättar att 3 utav hans vänner överlevt cancer. Ja, det sa han faktiskt. Låt mig flika in här att han sa att Mel Gibsons alla 3 vänner botades mirakulöst av sig själva från cancern. Det var när skådespelaren Mel Gibson gästade Joe Rogans podcast som han berättade att 3 utav hans vänner överlevt cancer tack vare textilfärg och avmaskningsmedel. Han fick ingen kritisk fråga tillbaka. Istället påstod poddaren Joe Rogan att forskare inte prioriterar dessa behandlingsmetoder eftersom det inte går att tjäna pengar på dem. Poddavsnittet har lett till att klipp i sociala medier på cancersjuka som testar metoderna har spridits som en löpeld med 100,000-tals delningar. Avsnittet är nu uppe i 9,2 miljoner visningar. Fucking wonder why. Det är oerhört oetiskt att lyfta sådana här idéer till personer som är i sitt absolut svagaste ögonblick i livet, säger han. Really now? Det finns ingen som mörkar någonting mig veteligen. Tror jag inte heller på. Det finns en allmän misstro mot vetenskapen och att man tänker sig att läkare och forskare i maskopi med läkemedelsföretagen och att man bara är ute efter att tjäna pengar, fortsätter han. Martin Bergö har märkt av en trend att lyfta alternativa idéer kring medicin, kosttillskott, hälsotillskott och läkemedel på sociala medier. Men att man ska vara försiktig med vilka som går att lita på. Bergö menar att det Joe Rogan refererar till när han berättar att det gjorts studier på textilfärg är så kallade in vitro-studier. Alltså tester och experiment som forskare utför utanför en levande organism. Men att referera till sådana studier säger ingenting, menar han. Jag kan hämta soja i kylskåpet och hälla på cancerceller. Det kommer att döda cancercellerna, men det betyder inte att det är ett botemedel. Att exempelvis maskbehandling skulle bota cancer finns det inga vetenskapliga belägg för. I avsaknad av vetenskapliga bevis så ska man inte ge sig på sådana här läkemedel. Det finns inga kliniska studier, säger Martin Bergö. Då ska vi se vad de säger om Methylene Blue. Metylenblått, som det även kallas, är ursprungligen utvecklat som ett färgämne för textilier. Den används idag i sällsynta fall inom sjukvården som ett motgift och som ett diagnostiskt verktyg för att färga celler och vävnad. Enligt FASS är metyltioninkloril förenat med livsfara om det tas i samband med vissa läkemedel, bland annat antidepressiva medel. SVT:s nyheter ska stå för saklighet och opartiskhet. Okej. Methylene Blue. Jag dricker själv Methylene Blue och har gjort så länge. Jag kan säga att det är en av sakerna som har grävt mig ur en utbrändhet, verkligen stress, riktigt långvarig stress. Det är en av sakerna. Kosttillskott, som de också nämner, är också en av de sakerna. Det var inte sjukvården eller vetenskapen. Det var naturliga preparat. Och vet du varför som han verkligen varnar för detta? Varför skolmedicinen verkligen varnar för detta? Lyssna noga. Lyssna skitnoga. Methylene Blue är ett jättegammalt läkemedel som inte går att ta patent på. Så varför skulle de ge dig det när de kan ge dig någonting som de kan tjäna pengar på? Kan det vara farligt?
Ja, jag ska visa dig hur det kan vara farligt. Han har rätt i att det kan vara farligt om det blandas med andra mediciner. Det är till exempel jättedåligt att blanda Methylene Blue med SSRI-preparat. Det stämmer, det är korrekt. There are people out there who are ingesting methylene blue. And when I was a kid, I used methylene blue to clean my fish tank. Why in the world would people ingest methylene blue? So methylene blue is used in fish tank cleaners. This is absolutely true. But please do not drink fish tank cleaner. Do I have to say that, really? But yes, don't drink fish tank cleaner, okay? So methylene blue is contaminated with heavy metals if you get it from fish tank cleaner. But if you get it from a reputable source like Transcriptions, where we purity, potency test everything, every single batch, it is pure methylene blue. Is there a reason to take pure methylene blue? The answer is absolutely yes. It's called a redox cycler, which means it helps you make more energy and it also builds your resilience at the same time. So don't be afraid about methylene blue. Don't buy it from your fish tank cleaner store and start ingesting it. Just get it from a reputable source like us. Alltså handlar det om renhet på Methylene Blue. Det handlar inte om att dricka textilfärg eller akvarierengöringsmedel eller allting som de använder istället för själva namnet på produkten som de gör med Ivermectin, för det var det de menade här när de sa avmaskningsmedel. De försöker hela tiden trycka ner saker som har fungerat i evigheter, som fortfarande fungerar, men som gör att de inte kan sälja sitt skit på dig. Vi ska prata om det här med dosering också, för jag har några siffror som Martin borde bekymra sig lite mer för än Methylene Blue. På PubMed har man också skrivit om Methylene Blue, hur det kan användas och vetenskap var han ju ute efter, visst. Så här fanns också en massa bra information om Methylene Blue. Alla länkar kommer finnas nedan. Studier som han pratade om, han tyckte inte att studierna dög. Han ville att man skulle lita på vetenskapen, men man ska inte lita på den vetenskap som han tycker. På Dr. Berg kan man läsa Methylene Blue, Benefits, Uses and Risks. Methylene Blue is a synthetic over-the-counter and prescription medication with potent antioxidant, antiviral and oxygen-boosting properties. Discover 6 incredible Methylene Blue benefits and learn about the potential side effects of using this unique compound. Methylene Blue is a synthetic liquid drug with a vibrant blue color. It contains various compounds, including carbon, chlorine, hydrogen, nitrogen, and sulfur. Methylene Blue was first developed in the 1870s and used as a textile dye. However, scientists soon discovered its therapeutic effects on malaria and its antibiotic and antipsychotic potential. Since the 19th century, Methylene Blue has been used to treat carbon monoxide and cyanide poisoning, as well as methemoglobinemia, a rare condition that affects the body's ability to transport oxygen. Additionally, Methylene Blue has neuroprotective properties that may help support healthy brain function and potentially lower the risk of Alzheimer's and Parkinson's disease. Methylene Blue supplementation may also improve mood, memory, focus and fatigue. May improve depression. Här finns en studie också, säkert ingenting Martin tycker är tillräckligt bra. Supports cognition. Här är research, länkat, raka vägen. Antimicrobial properties, en till studie, länkat. Antiviral effects, en till studie, länkat. Anti-aging effects, research published in scientific reports. Nämen. Potential anti-cancer benefits, evidence published in Frontiers in Pharmacology. Potential downsides of Methylene Blue. Här har vi det. Också en studie. Methylene Blue's most common side effect is discoloration as it was initially used as a dye. Ja, man får grönt kiss av det. Oral and intravenous Methylene Blue can lead to greenish blue mouth, urine and stool. However, serious side effects may also occur, including drug interactions. Those prescribed selective serotonin reuptake inhibitors, SSRI alltså, should avoid Methylene Blue. Combining Methylene Blue with SSRIs may cause serotonin syndrome. This potentially serious condition can lead to spasms, anxiety, agitation, confusion, and insomnia.
Methylene blue is unsafe for pregnant women as it has been linked to fetal harm and death. It also should be avoided while breastfeeding. Precis som läkemedel i vanliga fall. En till studie. A study published in the Journal of Veterinary Pharmacology and Therapeutics found that methylene blue passes the blood-milk barrier in animals, increasing the risk of potential health issues in nursing offspring. Ursäkta mig, paus. Den här Martin från Karolinska, han sa ju att han bara kunde hälla soja på cancerceller och det bevisar ingenting för att man inte har gjort studier på levande organismer. Läste inte jag precis att man har testat det här på djur? Vet han inte, eller är han bara... Eller sitter han och ljuger med flit? Vet han inte? Ljuger han? Vad är grejen här egentligen? På Biohack Balance läser vi vanliga frågor om metylenblått. Vad är metylenblått? Metylenblått är en syntetisk kemisk förening som ursprungligen användes som ett färgämne. Det har även medicinska tillämpningar som ett antimalariamedel och ett antiseptiskt medel. Hur används det inom biohacking? Inom biohacking används metylenblått för att förbättra kognitiva funktioner, öka energinivåer och skydda cellerna mot oxidativ stress. Förbättrad mitokondriell funktion, ökad mental klarhet, minskad inflammation och skydd mot neurodegenerativa sjukdomar. Är det säkert att använda? I låga doser anses metylen vara relativt säkert, men i högre doser kan orsaka biverkningar som huvudvärk, yrsel och gastrointestinala besvär. Här har vi vanliga biverkningar, inkluderar mild illamående, diarré, missfärgning av urin till blått eller grönt. Vid högre doser kan allvarligare biverkningar som serotoninsyndrom uppstå. Och för att vara säker på att du köper rätt saker så föreslår jag att du köper det på Biohack Balance, för att där vet du att du får rätt saker. De köper det från säkra källor, de köper farmaceutisk kvalitet och du kan få rabatt på det här genom att ange AIDA 15. Så se till att inte köpa det från någon skum, märklig Etsy-shop. Där finns också bra saker, men då är det mycket svårare att verifiera. Då är det bättre att köpa det från en riktig webbshop som har kollat de här sakerna, som också har certifikat på sina grejer och visar var de köper det ifrån. Så AIDA 15 för att få 15% rabatt på Methylene Blue. För att få perspektiv på de här sakerna så är det alltid någonting helt naturligt och nödvändigt för kroppen som är farligt av någon anledning. Experten varnar! Därför kan extra D-vitamin bli farligt! Nu börjar den här riktiga nerplockningen av de här sakerna. Hade Martin sagt, hade han bara sagt, eller hade artikeln bara lyft upp fördelar, nackdelar? Det här är varför som läkare föredrar att använda sina egna saker eller någonting. Så hade jag respekterat den här artikeln och haft någon form, liten smula av respekt för den här Martin på Karolinska. Men han gjorde det väldigt svårt att ta honom på allvar, därför att han bara gav en sida av myntet och han verkar antingen ljuga eller inte vara påläst överhuvudtaget, och det, jag vet inte vilket av det som är mer skrämmande för någon som är cancerforskare och jobbar på Karolinska. Ärligt talat, vad tycker du är värst? Att vara dum och inte veta, alltså inkompetent och inte veta, eller att ljuga om det som man vet? Vad tycker du? Varför skulle läkare inte vilja att du tar Methylene Blue med alla de här fördelarna som var listade på Dr. Bergs sida? Ekonomiska intressen. Så det här som de var hintade om i artikeln, om att man är konspiratorisk och man tror att läkare och läkemedelsföretag i maskopi med varandra och försöker dumförklara kritiskt tänkande och eget ansvar över sin egen hälsa. De sa det själva, det är ekonomiska intressen, men de försökte få dig att känna dig dum för att du ifrågasätter deras enorma kunskap, deras auktoritet i området. Så jag ska berätta för dig
varför det är som det är. Jag ska berätta för dig varför han sitter där och blinkar frenetiskt och inte vill berätta sanningen för dig. Därför att Methylene Blue är väldigt billigt att producera, för det är en väldigt gammal substans som inte går att patentera. Det är anledningen. Säg det då! Var ärlig med det åtminstone. Säg att vi vill hellre använda saker som vi själva har forskat på. Det här går inte att patentera, därför har vi inte lagt något intresse i det. Det är en väldigt billig substans. Jada, jada, jada. Åtminstone, vi är liksom förbi den här tiden där det går att gaslighta och manipulera människor. Vi är förbi det här. Alla har fattat. Så att du försöker sitta där och spela överlägsen över människor, dumförklara människor som tar de här sakerna. Så det är fullkomligt ointressant för Martin och hans kollegor att använda detta för att det är billigt att producera, men de har gjort det dyrt att få tag på. De har det på sjukhusen, de vill bara inte att du ska ha det. Så om Methylene Blue då funkar för neurodegenerativa sjukdomar, om det funkar för infektioner och det funkar för depressioner och så vidare, vad gör det då? Vad betyder det? Att det funkar, men de inte vill ge det till dig. Vad betyder det? Det betyder att det konkurrerar med de läkemedel som de använder som är dyra och som alla i ledet tjänar pengar på. Det är en business. De vill sälja sina produkter istället för att du ska gå och ta någon annan produkt som är mycket billigare och funkar lika bra. De är försäljare. Den absolut överhängande delen av forskning betalas faktiskt av läkemedelsföretagen. Varför skulle läkemedelsbolag finansiera forskning av någonting som är billigt som de inte själva kan ta patent på? Det vill ingen bekosta. De vill inte bekosta det. För de är inte intresserade av dig och din jävla cancer. De är intresserade av sina fickor. Som vi kan se på Martin så vet han faktiskt inte. Han har inte fått utbildning i Methylene Blue. Han får utbildning i läkemedelsföretagens kurser om de produkter som de vill att han ska sälja. Det är ju de som ger honom hans utbildning och hans kurser och hans föreläsningar. Där finns inte Methylene Blue, för ingen i ledet har tjänat pengar på det. Och det här med risker för interaktioner, är att man inte ska ta SSRI-preparat samtidigt som man tar Methylene Blue och andra läkemedel också. Så man ska alltid vara försiktig med alla läkemedel, så ska man vara försiktig med hur det blandas. Vi har sett läkemedel som blandas redan nu som är receptbelagda läkemedel som din läkare säger att du ska ta och rekommenderar doser till dig som inte funkar ihop i alla fall. Så man ska alltid vara försiktig när man blandar olika substanser, kosttillskott, läkemedel och så vidare. Man ska alltid vara försiktig med det. Det är inget specifikt för Methylene Blue. Så han sa, och det står också överallt, det hade han rätt i, att det kan interagera med SSRI-preparat och blodtrycksmediciner. Det här gäller precis alla läkemedel. Man ska alltid kolla kombinationer av läkemedel, för de kan neutralisera varandra eller ställa till det för varandra. Du såg också på Dr. Bergs sida som jag visade att Methylene Blue används för att för att behandla depression, serotoninnivåer, bipolär sjukdom. Han använder detta som ett argument för att man inte ska använda Methylene Blue, fast de läkemedel som han skriver ut varenda dag till människor som har problem med blodtrycket eller sådana SSRI-preparat, de har exakt samma, om inte ännu värre biverkningar. Varför varnar han inte för dem? Då kanske du står och säger, ja men det där är ju någonting som skrivs ut under den läkare som kan det här. Han skriver ut det kan man inte bara gå och köpa hipp som happ. Ja men biverkningarna kommer ju på de rekommenderade doserna som läkare skriver ut. Det är fortfarande godkänt av en läkare, fast biverkningarna är självmordstankar. Det är bara att inse fakta att alla alternativa behandlingar hotar läkemedelsföretagen. Det hotar deras arbete, det hotar deras produkter, det hotar deras inkomst. Man behöver inte många hjärnceller för att se det själv.
Det är bara att höra, lyssna, läsa. Det hotar hela läkemedelsindustrins kontroll över människors hälsa och hur de kan få dig att bara tugga piller resten av ditt liv. Så Methylene Blue är bara nästa preparat i deras långa lista som de har smutskastat. Det har varit D-vitamin, det har varit NAC, det har varit CBD, det har varit Ivermectin. De har regelbundet kampanjer och så väljer de ut ett preparat som just då, som någon har hittat och sett att det fungerar, hjälpt någon annan och sen har fler och fler människor fått upp ögonen för det och då börjar kampanjandet mot just det preparatet för att de helt enkelt inte kan ta patent på det, för att de helt enkelt inte kan kontrollera det och för att du helt enkelt kan bli frisk på helt eget bevåg. Och vem ska de då sälja till? En frisk patient är en kund som har försvunnit. I said what I said. Jag sökte lite. Det finns inga dokumenterade dödsfall direkt orsakade av Methylene Blue vid korrekt medicinsk användning. De flesta dödsfall relaterade till läkemedels- och narkotikaförgiftningar involverar substanser som opioider, sömnmedel och lugnande medel. Methylene Blue nämns inte alls bland de vanligaste substanserna i dessa sammanhang. Från Läkemedelsboken. Allmän statistik om läkemedels- och narkotikaförgiftningar. Totalt antal dödsfall. Under 2023 avled 822 personer i Sverige till följd av läkemedels- och narkotikaförgiftningar. Av dessa var 41% olycksfallsförgiftningar och 36% suicid. Från Socialstyrelsen.se. Av de 822 dödsfallen var 505 män och 317 kvinnor. Bland män var olycksfallsförgiftningar vanligast, 50%, medan suicid var vanligast bland kvinnor, 50%. Socialstyrelsen.se. Vanliga substanser involverade i dödsfall. Enligt Rättsmedicinalverkets statistik för 2023 var de vanligaste substanserna som bidrog till förgiftningsdödsfall. Alprazolam används för att behandla ångestsymptom. 105 dödsfall. Oxycodon, smärtstillande opioid, 96 dödsfall. Sopiklon, sömnmedel, 79 dödsfall. Buprenorfin, smärtstillande opioid och används vid behandling av opioidberoende, 71 dödsfall. Alimemazin används vid allergiska reaktioner som lugnande medel och som lugnande medel, 63 dödsfall. Fler substanser kan ha varit involverade i samma dödsfall. Alltså medan vanliga läkemedel som man får utskrivet, så som alla de jag räknade upp, de skrivs ut varenda dag till svenskar. De är associerade med ett jättestort antal dödsfall årligen. Det här var bara i Sverige. Så har Methylene Blue inte ens nämnts bland dessa. Jättelåg riskprofil. Inga dokumenterade döda av just Methylene Blue. Och det här finns på Socialstyrelsen och Rättsmedicinalverket. Jag tror jag hellre tar Methylene Blue om jag någonsin råkar ut för depression istället för whatever the hell du skriver ut. Jag har aldrig hört talas om någon som har dött eller tagit sitt liv av Methylene Blue. Det finns en annan kul. Vi går tillbaka till det positiva spåret. Methylene Blue kan faktiskt aktiveras av rött ljus. Cirka 660 nm står för nanometer. Det är alltså en enhet som mäter ljusets våglängd och man kan aktivera Methylene Blue med det här röda ljuset och jag ska visa dig det också. För att när det här röda ljuset aktiveras så ger det extra kraft att hjälpa kroppen. Så Methylene Blue plus rött ljus, nu ska du få se. 1. Döda bakterier och virus används för att behandla infektioner. 2. Förstör cancerceller. Va? Jag trodde du kunde få mer cancer på din cancer. Används i vissa former av fotodynamisk cancerterapi. Methylene Blue plus rött ljus. Det sa ju inte Martin. Då kan det alltså inte vara sant, eller hur? Cancerforskare. 3. Förbättrar hjärnans energi. Hjälper mitokondrierna
cellens kraftverk att fungera bättre, vilket kan förbättra minne och fokus. Minne och fokus är en av de sakerna som jag har märkt av mest under tiden som jag har tagit Methylene Blue. 4. Minskar inflammation och smärta. Rött ljus plus Methylene Blue kan hjälpa kroppen att återhämta sig snabbare. Rött ljus ligger mellan 620 och 700 nanometer. 660 är en vanlig våglängd som används i behandlingar. När ljus med rätt våglängd träffar kroppen kan det stimulera cellerna, öka energi och hjälpa kroppen att läka snabbare. Den här kombinationen används i forskning och medicin för att stärka kroppen och bekämpa sjukdomar naturligt. Biohackers, de kan sin grej. På Biohack Balance, där jag sa tydligt, du får 15% rabatt om du anger AIDA15 i kassan. Här kan du klicka hem Methylene Blue och du kan också se exakt var det kommer ifrån, hur de har producerat det och så vidare. Här kan du läsa allting om just denna variant, och om du går in på produkter så kan du söka dig till, skriver Red, och då kommer du in på dessa stiliga. Jag har en sån här panel. Det finns både små och stora. Titta, här är en sån liten. Jag tror det är den jag har. Och så finns det olika stora, så kan man gå in på de här. Och används detta med Methylene Blue så såg du exakt hur man kan aktivera det. Man behöver ju inte använda en sån här, men det aktiverar den och gör allting starkare. Smärtlindring, förbättrad sårläkning, minskad inflammation, boostar huden, förbättrad muskelåterhämtning, minskad ångest och depression, snabbare och ökad energi, stimulerar kollagenproduktionen och motverkar vintertrötthet. Allt det här finns på biohackbalance.se. Vi ska vara väldigt tacksamma för den shoppen och för de eldsjälar som ligger bakom Biohack Balance, för att de är verkligen först med att plocka upp såna här grejer som inte Sverige har riktigt haffat ännu. Så vad har vi lärt oss av detta? I vanlig ordning så vill de att man ska följa en enda agenda. De vill inte att du ska ha ansvar för dig själv. För att om han har ansvar för din hälsa, han och hans kollegor, då skulle du aldrig få veta om detta. Utan du skulle bli skrämd till att aldrig använda det eller leta reda på några alternativa substanser som kan hjälpa dig mycket bättre utan att du försöker ta livet av dig. Läs på själv. Jag kommer ge dig länkar till allting som vi har läst här idag, till PubMed. Jag kommer ge dig till länkar till FASS, länkarna till Socialstyrelsen och Rättsmedicinalverket och de här studierna som finns. Glöm inte bort att i den här sidan där Dr. Berg hade angett 6 benefits of Methylene Blue, där inne finns länkar till alla de studier för alla de saker som han pratar om. Jag har inte plockat ut dem och lagt in dem separat här, för att de finns i den artikeln och han skriver exakt vilka studier är till vad. Så glöm inte att gå in där och läsa också. Läs själv, tänk själv. AIDA15 för 15% rabatt på biohackbalance.se på Methylene Blue och rödljusterapi och allting annat som du behöver från den fantastiska shoppen. Prenumerera genast och gilla den här videon så att viktig information kommer ut och så att jag kan fortsätta plocka sönder de här artiklarna som ljuger för dig. Adjö!